I D-uppgiften så ska jag addera svaren i B- och C-uppgiften och förklara vad det är jag har beräknat. Så jag adderar då 0,16 med 0,16 och det är ju detsamma som 0,32. Så det jag har beräknat svar, det jag har beräknat är att sannolikheten för att missa ena skottet och göra mål det andra. Eller ta poäng är det väl i basket man brukar säga. Och ta poäng. Och ta poäng. I andra. Skottet är 0,32. För det jag har tagit fram alltså då först att träffa och så sen att missa. Eller att missa och så sen att träffa. Så de här två tillsammans, det är alltså sannolikheten för att träffa och ta poäng det ena skottet. Och att missa det andra skottet. Så göra hälften av poängen som är möjliga.